tävlingen. Föregående ryttare hade 4 fel, tiden 56,08 sekunder i fas 1. Vi får tjula lite. Det är lite flackigt. Han springer på. Kom igen nu, kom ihåg omhoppningen. Han är jävligt snabb, men då måste man liksom ha en yttertyger verkligen. Jag ser. Och så ta ihop. Vad det är. Var det titta eller? Bra Sofia!